kastade sina resultat rad tidigt under det här året. Då herrarnas 100 meter, det blev inget finländskt rekord för Ella Junnila. Det blev inte heller på 4x100 meter stafetten som löptes här tidigare. Där sprang kvartetten Tuukka Huuskola, Samuli Samuelsson, Roope Saarinen och Samuel Purola 40.09. Det var så ungefär en dryg sekund från finländska rekordnoteringen från EM i Berlin 2018. Men nytt försök här, vem vet vad Samuel Samuelsson kan ställa till med. Här är några norrmän som sparrar honom och Samuel Purola och Tuukka Huuskola. Vi ska inte glömma dem heller. Men här då Samuelsson obesegrad på 100 meter efter comebacken. 8 lopp, 8 segrar i år, i och för sig på målfoto mot den här mannen i Tammerfors senast. Samuel Purola sent anmäld, men med är han. Det är också Öyvind Kärpeset. Norge har alltså 3 deltagare här. Mattias Hove Johansen, Öyvind Kärpeset och även Mainset på ytterbanan. Tuukka Huuskola är finländsk statistik 2 med sitt personliga rekord 10.45. Samuelsson har kommit tillbaka efter sin skademisär bättre än någonsin in som Finlands alla tiders 4 med 10.28 Jyväskylä för några veckor sedan. Nu bara då 700 delar kvar till Tommy Hartonens finländska rekord. Samuel Purola till vänster på bild här är 6:a på samma lista med sitt personbästa 10.31 som han sprang som tonåring 2017, men efter några små jobbiga säsonger borde också han vara i bättre form än på ett bra tag, så vi kan få se en riktigt, riktigt högklassig inhemsk batalj här, kryddat då med några normen. På innerbanorna Oskari Lehtonen och Aleksi Lehto. Men på bana 4 Samuelsson, bana 5 Purola, bana 7 Huuskola. Bra kommer Samuelsson iväg, Purola har stark finish, men nu kommer han nu inte fast. Johansson är den som närmast utmanar. Samuel Samuelsson vinner på 10.30, det är perfekta vinner också, plus 1,7. Bara ett par hundradelar från det personliga rekordet. Färska sådana som han sprang för några veckor sedan. Ingen finländsk rekordnotering ännu. Men vänta bara, vi har Paavo Nurmi Games och vi har framförallt Kalevaspelen i Åbo. FM-tävlingarna om ett par veckor. Förhoppningsvis har vi lika goda förhållanden också då. Men vilken säsong han gör, Samuli Samuelsson. Han gjorde i juni sin första utomhustävling på 1023 dagar sen september 2017. Genast 10.30, samma som här, alltså snabbaste tiden i Finland på några år. Olovligt skade förföljd. Start från operation i akillessenan för ett par år sedan. Missade utomhussäsongen både 2018 och 2019. Kom back i vintras och nu igen en riktigt, riktigt fin tid. 10.30 blir det för honom. Bra av norrmännen, både Johansson och Mainset löper nya personliga rekord. Båda två första gången under 10.50. Det stämmer inte för Johansson, men i alla